Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om lag och rätt. Jag funderar på hur lagarna fungerar i Sverige. Lagar finns för att samhället ska fungera. De skyddar också människor. Finns det olika typer av lagar? Ja, de viktigaste kallas grundlagar. De är svårare att ändra än andra lagar. Hur många grundlagar finns det? 4 stycken. Regeringsformen är den första. Vad säger den? Att all makt kommer från folket. Att riksdagen stiftar lagar. Och att regeringen styr landet. Den garanterar också våra grundläggande rättigheter. Vilken är den andra grundlagen? Tryckfrihetsförordningen. Den skyddar rätten att ge ut böcker och tidningar fritt. Och den tredje? Yttrandefrihetsgrundlagen. Den ger oss rätt att uttrycka tankar och åsikter fritt. I radio, tv, tidningar och så vidare. Vad är den fjärde? Successionsordningen. Den bestämmer vem som blir kung eller drottning härnäst. Jag har hört talas om allemansrätten. Ja, allemansrätten är skyddad i grundlagen. Vad betyder den? Att alla får vara ute i naturen, oavsett vem som äger marken. Vad får man göra? Man får gå och cykla nästan överallt. Man får paddla. Man får sätta upp tälten natt. Man får göra upp eld på ett säkert sätt. Man får plocka bär, svamp och blommor. Finns det saker man inte får göra? Absolut. Man får inte skada naturen. Man får inte störa markägaren. Man får inte gå på bondens åkrar. Och inte in i någons trädgård. Precis. Man får inte kasta skräp. Vissa växter är skyddade. Dem får man inte plocka. Vad är rättsväsendet? Det är alla myndigheter som jobbar med lag och rätt. Vilka myndigheter ingår? Polisen. De förhindrar och utreder brott. De hjälper människor som behöver skydd. Vilka fler? Åklagarmyndigheten. Åklagaren bestämmer om en misstänkt ska till domstol. Och domstolarna? Ja, domstolarna granskar bevis. De fattar beslut om straff eller frikännande. Finns det stöd för brottsoffer? Ja, Brottsoffermyndigheten tar hand om dem. Och kriminalvården ansvarar för fångelser. Vad är rättssäkerhet? En viktig princip. Alla ska behandlas lika inför lagen. Alla har rätt till rättvis rättegång. Är domstolarna oberoende? Ja, regering och riksdag kan inte bestämma hur de dömer. Man har också rätt till en advokat och man kan överklaga en dom. Vad betyder överklaga? Att en högre domstol tittar på fallet igen. Hur många domstolsnivåer finns det? 3. Först tingsrätten. Det är första instans. Sedan? Hovrätten. Den prövar överklagade fall. Och högsta nivån? Högsta domstolen, HD. De tar bara vissa viktiga fall. En person är oskyldig tills den döms. Ja, det är en grundprincip. Hur går en brottsutredning till? Först görs en polisanmälan. Offret anmäler till polisen. Vad händer sedan? Polisen håller förhör. De försöker förstå vad som hänt. Sedan görs en förundersökning. Vad innebär det? Polisen samlar bevis. De pratar med vittnen. Och om misstankarna är starka? Då kan personen gripas. Det kallas anhållan. Åklagaren kan anhålla personen. Personen kan hållas inlåst i 72 timmar. Vad är häktning? Om bevisen blir fler kan personen häktas. Då bestämmer en domstol att personen ska vara inlåst längre.
Vad händer efter utredningen? Åklagaren bestämmer om det blir rättegång. Hur går en rättegång till? Åklagaren försöker bevisa att personen är skyldig. Den åtalade har en försvarsadvokat. Advokaten ifrågasätter bevisen. Domaren lyssnar på båda sidor. Sedan fattar domaren ett beslut. Vilka straff finns det? Böter eller fängelse. Om personen är oskyldig frikänns den. Vad är nämndemän? Vanliga människor som representerar allmänheten. De sitter med i tingsrätten. De utses av de politiska partierna. När är man straffmyndig i Sverige? Från 15 års ålder. Då kan man åtalas för brott. Vad händer om ett yngre barn begår brott? Då är det socialtjänsten som bestämmer. Vad är ett belastningsregister? Ett register där allvarliga brott registreras. Det kan påverka jobb, körkort och medborgarskap. Om jag sammanfattar. Sverige har 4 grundlagar. Ja, Allemansrätten ger alla tillgång till naturen. med ansvar. Rättsväsendet är polis, åklagare, domstolar och fler myndigheter. Precis. Rättssäkerhet betyder likhet inför lagen. Och rättvis rättegång. 3 domstolsnivåer från tingsrätt till högsta domstolen. Ja, En brottsutredning går från anmälan till eventuell rättegång. och man är straffmyndig från 15 år. Bra sammanfattning. Det här var ett samtal om lag och rätt. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.